Om nom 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 nom. Jag måste komma ihåg att ladda min akku många gånger idag så att ni kan få se massor av Thomas Ledin-videon idag. Min man säger att alla hans kaverin är på flow. Men vart ska han då? Metallica! Thomas Ledin. Du kan lite... Det är svårt att välja. Yeah, yeah, skumpa och sushi. Här kan man bonga artisterna. Vi såg just Irina Björklund som gick därifrån. Eller är det hon som går där igen? Nej. Vi bor på samma hotell som artisterna och Thomas Ledin och alla sistiga människor. Och så talade jag om att hur ska vi hitta Thomas Ledin? Och så sa han att han är min cockblocker. Här är vi nu. Nu är det bara att vänta på Tumpi och dricka cider. Okej, jag blev just tvingad att sätta sån här film in i en supergammal kamera. Men vet ni vad? Tur att jag jobbade på fotobutik när jag var ung. Det här blir inga problem. Innat är du min. Innat är jag din. Ingen ska... Varför har jag inte fått åskor? Varför? Bra att jag är helt slut. Eller vad säger du? Var är du? Okej, Thomas Ledin bor på samma hotell som vi. Nu ska vi hitta honom. Vi ska hitta honom. Thomas Ledin bor på samma hotell som vi. Nu ska vi leta fram honom. Eller va? Kul vinter. Jag hickar.